så kan man nästan säga om artister som kommer nu också. Det är hejdlöst många som gillar henne och vi gör det och ni gör det nu. Carola! Är det slut nu efter det numret, eller? Ja. Du, vi tjatar väldigt mycket om nyårslöften i det här programmet. Av ganska förklarlig anledning i och för sig. Mm. Har du något att komma med? Ja, satt precis och snackade här med min make om det. Jag vet inte om jag ska lova. Ja, nej, förlåt. Jag tar du först. Vadå? Jag har ett förslag till er alltså. Okej. Okay. Jag vill höra ditt först. Ja, nu ska vi se här. Det var allt från att hålla ordning lite mer hemma och sen så... Det var väl det här med bantningen också, jag vet alltså, det var det. Nej. Ja. Det låter sådana här triviala grejer. Nej
Jag tänkte för att liksom höja pulsen på Sted Hedman och kamraterna, så kunde ni lova att åka till BB i år? Det tror jag nog inte. Jag tror inte. Jag har andra planer på gång. Okej. Okay. Vi ska till BB, eller hur, Kiki? Ja, alltså det kan hända mycket saker på nyårsafton, det är helt klart.